Kristina och Carolina är systrar. De bor tillsammans i en lägenhet i Stockholm, omringade av djur som Carolina själv stoppat upp. Det här är en gräsand. Det är en av de första fåglarna jag gjorde, och jag fick den av en vän, och den var helt nydöd när jag fick den. Så då tog jag bröstfiléerna och tillagade och stoppade upp huden sen. Det som är fascinerande med döda djur och att hantera döda djur är att jag får se väldigt mycket djur på nära håll som jag inte hade fått se annars. Och sen att öppna dem också och se hur de fungerar, hur lika djur är ändå på insidan, trots att det är en sån väldigt mångfald. I de här två är det mat, och sen är de här nere är det ganska fullt med djur. Det här är ett flott fårhuvud. Jag brukar förpacka saker ganska väl. Det var en gång jag hade, när jag fick min första rävunge som var lite rutten, då hade jag bara lagt den i en påse. Och då började den ge ifrån sig lite lukt till resten av frysen. Men efter det lärde jag mig min läxa, så nu ligger allting ganska väl förpackat. Det är en hoprullad grävling. Carolina började arbeta med döda djur när hon var 18. Sedan dess har hon våtkonserverat, stoppat upp och mumifierat över 200 djur. Det började väl med när jag flyttade hemifrån. Då fick jag för första gången verkligen inreda själv från grunden. Här har jag lite djur. Det här är en grävling som jag fick av en vän. Han hittade den. Det här är en sköldpadda, ett bältdjur. Det här är en tvättbjörn som kommer från USA. En bit hud från min kompis huvud. Jag var väldigt inspirerad av olika filmer och serier jag hade sett med upptäcktsresande och galna vetenskapsmän och sånt. Och många av dem hade just uppstoppade djur. Jag hatar den där haren, jag vill inte prata om den. Det att den äcklar mig och att den är ful, det är den första haren jag har gjort. Och att det saknas en massa päls. Jag ser det här nog både som ett hantverk och som en konstform. Jag är väldigt inspirerad av renässansen, dels renässansens konst men även renässansens ideal. Det här med att ägna sig åt litteratur och konst och vetenskap och allt möjligt. Och för mig är det här på något sätt ett sätt att viga vetenskap och konst. Ja, det är inte den bästa ekorren jag har gjort, men med det jag fick tycker jag att det är helt okej.